Eller rak. Jag borde typ sitta på knä. Ja, det borde du. Jag så Du ser jättepetigt ut. Appetit. Jag tror ens kan sitta på knä när man är. Det går inte för mig. Okej, det blev inte så mycket bättre. Kan du ta bort min? Så. Nu var jag. Okej, nu provar vi. Grand Chickiloo. Wow. Jag måste skölja strupen. Har du sett henne frikat? Oh la la. Ah! Wow. Nu måste vi se om den här smakar som spicy Nej, avokado. du måste hoppa hit. Nu ska vi se om den här är som spicy avokado. Jag kommer inte ihåg hur den smakar. Inte jag heller. Jag fick bara kyckling. Den luktar lite som bajsblöja. Jag vet inte. Men den var lite stark. Fast jag tog bort chilin. Okej. Här är det lite sös. Den heter ju spicy avokado. Jag gör det inte längre. Jag liker den. Jag har inte kommit så långt här. Vad har du tagit fram? Ja, jag är varm. Jag har en coke. Köpte den nu. Alltså, Men jag har en coke för att skölja ner. hade jag haft 10 barn, då hade jag köpt en sån här till dem, för jag hade inte haft råd att betala mer. Den här var så dyr. Tänkte du på det? 23 kronor är mer än vad en coke. Och den ingår i. Asch. Eller i och för sig, jag såg inte vad det kostade styck. Styckespris. Jag såg inte vad styckespriset var. Och sen, när de är lika stora, de var bara lite... Det var olika, men det är så här. Det står ju en. Det var... Åh! Visste ni det, hörni? Inte jag. Medium! Jag såg det nu. För grejen är att Yorken har ju så. Kolla på min armband jag fick idag. Jag älskar att du har jobbat på Mr. York. Jag sitter med här. I alla fall. Det var grejen att olika personer fyller olika mycket i pommeспåsar. Får jag smaka din? Om jag får det. Ja. Okej då. Alltså, jag älskar att du har tagit bort den nu. Du hade inte kunnat ha tagit bort den. Nu slösar han faktiskt på rålök. Gulök. Inte bra. Men alltså... Vad håller du så här? Alltså det kommer inte springa iväg. Jag måste ju behålla den. Jag är inte sålt så här. Den här kycklingen är så fattig god. Alltså, jag skulle inte ens bli ledsen om jag fick salmonella av den här kycklingen. Nej. Det hade varit bättre. Gud. Gosse tugga ur. Det är så bra. Den var starkare. Peta inte på min mat. Skicka hit den andra. Nej! Den heter ju Fun Drink. Jag har sagt Fizzy. Ja, Jag sa ju vi. men du sa Fun Nej, Drink. jag fattar inte vad den här smakar. Men man måste Nej, jag kan smaka. kolla upp. Jag har inte... Man måste smaka det med. Det har visat sig Ja. bra. Jag smakar alltid. Jag älskar att smaka. Allting smakar bättre då. Ja, det är det. Jag smakar mer. Men sådär vet du inte. Det kan vi skippa. Oj. Ska jag visa ketchupflaskan alltså? Jag har lite mer pengar så jag köpte en dipp. Kom, aj, Jag köpte umami. alltså kolla här. Här är liksom en sån liten. Nu flashar det ju. Så. Oj, det såg inte så. Det såg inte så. Nej, det där tar vi inte upp. Ta inte upp det igen. Okej, vad kan vi prata om? Q&A. Hur mår du? Nästa fråga. Sånt där brukar inte vi prata om. Snart. Nej, faktiskt inte. Jag gillar inte att prata om sånt. Inte med dig. Nej, jag kommer ihåg när du ringde mig och bara,
vad gör du? Jag har haft en skitvecka. Och jag bara, aha. Okej, ring någon annan. Någon som vill säga, nej. Wow. Ja, vad har du för planer igen? Inte gå på Marcus & Martinus. Jag var jättekränkt för att vi ska gå på Marcus & Martinus. När det ska regna. Men jag har också köpt ett Furuvikskort för 1000 spänn. Nu avslöjar vi vart vi bor. Vi kan bo i Uppsala, vi kan bo i Gävle, vi kan bo i Furuvik. Jag bor i Tierp. I Skutte liksom. Jag känner att jag kastar i mig mat. Det gör du. Sofia, hon är så fucking så. Det var väl, ja jag vet, jag märkte det. Alltså hon är aldrig klar. Jag äter med henne twice. Du och Nej. Twice. Ja. När vi var på beachen. Jag var ute i sandbankarna på beachen. Varför är det igen? När vi var på beachen. Den där gången, den exklusiva beachen. Och nu på allvar. Det brinner i munnen på mig. Inte mig. Det är också gott med stark. Och du skulle ju inte klara av en chicken buffalo. Jo. Men Du skulle bara inte njuta. vet du vad jag tänker på? När man... Fast så där gör de faktiskt på mukbangs. Du vet, klipp bort. Alltså Jag drapa. Egentligen. Jag tror i vissa länder och betyder att maten var god. Kan man göra det? Den där tungan var som markingbanger. Det är också, alltså jag fick ingen sås. Från den här tungan. Som du tar kattspelare med bajs. Kattspelare med bajs. Som vår bonuspappa brukar säga. Det blir böckling med röda popcorn. Röda popcorn. Röda popcorn. Gädda! Gädda med popcorn. Nej, så brukar han inte säga. Nej. Jag bor med Karl. Karl. Det där är en gubbe. Jag älskar att säga Karl. Alltså, jag börjar prata lite så här. Jag med. Jag börjar prata lite så här gammal. Jag med. Kan du ha dem lite starkt? Ska det vara lite mukbang eller äta choklad eller så? Lite godis. Har du smakat McFlurry? Flurry. Biscoff. Den är så jävla Jag vet! god. Den är så Jag god. vet! Men det var det skulle jag säga i bilen. Jag Just det. flyttar på honom innan de fettveckar på bordet. Oj, det är snurrig. Hej Fiva. Vad är det säger? Jag trodde du drog. Vad är det säger? Pappa själv. No, it's not. It's just. Hej Fiva. Kan du ta bort han? Nej. Du, alltså, du skulle ha sett mammas min. Jag Kan kom du hem. flytta hamburgaren? Alltså du skulle sett mammas min. Jag kom hem med andra paketet på Dove på en vecka. Och bara... Oj! Prata klart. Den är lite burnt. Och så varför klagar du på att jag beställer mycket saker när vi hade en shopping addict hemma hos oss för några år sedan? Ja. Du. Jag förstår ingenting. Jag har lärt mig. Och mina mistakes. Inte jag. Jag tar efter. Men du. Va? Det är Det är dubbel! Nej, ska det vara det? De såg. Jag ska inte mäta det nu. Du har 2 duggar kvar. Men gud, det är dubbel. Rider telefonen nu. Jag älskar. De såg på dig att du var petit så du fick mindre på mig. Och du Jag fick dubbel. så också, det behöver inte vara mindre. Nej. Pompis.
Vad heter de här? Vad heter den här hajen? Tralalero tralala. Tung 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 så. Tum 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 sahur. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Tum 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 sahur. Har du torkat dig på det här pappret? Jag gillar inte att vara kladdig om händerna. Nej. Vad smakar den här? Det är något konstigt. Calippo. Shots. Men det är något annat också. Här är rabarbersaft. Mamma, rabarbersaft. Sitter vi och sippar som om det vore en drink. Oj, nej. Det var gott, det var. Jo, Har du hört att folk tycker att det är alltså såhär, att killar, tjejer med fjärilstatueringar är såhär bad girls typ. Alltså att de är liksom kan ta med den här äckliga årsådden. att tjejer, alltså så. Och då är vi jättebad för vi är fria. Men det är så trouble, alltså det är tjejer man inte ska lita på, det är så. Snakes. Alltså så tjejer, killar är så, man ska inte gå för tjejerna med butterfly tattoos. Det är till och med en låt som går så. Vad var det för låt av? Hål. Nej, Nej, men så den går så. Don't fall for that girl. Har du den? Jag måste gå. Nej, det har jag inte gjort. Den heter nog Fly, tror jag. Fly me to the moon and let me blink. Hur ska vi säga? Riksland! Kommer du ihåg när man gjorde sådär? Oh my god, I love. Nu ska jag börja. Fly! Det är typ lite som en så. Fly. Slats. Lucia. Hennes karaktär är fett underrated. Lucia? Ja. Jag älskar Lucia. Jag vet. I love her. I love the Lucia. Ja. Wow, crunchy. Läste du crunchy? Du blir svår med några texter. Va? Nej, var inte. Nej. Oj, nej, oj. Oj, oj. Nej, vänta, nu har vi ett litet problem. Det här vet jag inte. Jag är nästan slut på ketchup. Ketchup. Du, det kan jag lösa åt dig. Har du lite peppar också? Do you want the big one or the small one? Nej, jag har faktiskt ingen peppar. Det där var jag sagt. Jag har inga peppar. Jag vet. Jag har hittat den peppar jag vill ha. Vad? Det är svartpeppar. Jo, men det finns Santa inte. Maria. Jo, men det finns inte. Något. Det finns bara finmald och så är det så här skitstora korn. Och jag har korn. haft förut. Pepparkorn. Ja, och jag har ju haft förut så här mellan. Jag har letat 2 år. Nej. Jo, jag svär. Vi har en sån här mjölkförpackning med peppar. Från 1805 eller? Nej, sån här som man har i kök. Visst du inte jobbat i kök? Jo, men jag vet. Ska jag få ketchup? Men öppna kylen själv, det är närmare. Gästvänligheten. Tack. Du såg man nog hur lång. Alltså ketchupen står också där, insåg jag. Alltså är det någonting Jag är så jag... lång. Skulle jag få en karriär inom... Skulle jag få en karriär inom någonting där man kan bli... Inom någonting överhuvudtaget. Skulle jag få en karriär inom någonting man kan bli sponsrad av, då hade jag helst velat bli sponsrad av Heinz Ketchup. Mm. Jag skulle nog vilja bli sponsrad av Strella. Vad fint. Vad får de här dryckerna då? Just det. Det som hade kunnat bli bättre med den här. Just det. Som jag också tror att det kanske egentligen skulle vara. Men de kanske hade lite bråttom. Jag försöker alltid vara snäll mot folk.
Isen. De skulle ha krossad is. Mm. För det har De de ändå brukar ju där. ha det. För de har ju, du vet när man tar ismaskinen. Ja. Där är det ju krossad is. Det är nog inte Eller? det, det är inte det längre, det var det förr. Mm. Det är inte trendigt längre. Varför är det salt? Rackarn. Jag är Vad i inte... helvete är den här smakar? Hur sjukt att jag inte är matkoma? Det är inte sjukt överhuvudtaget. Nu vänklar den. Det måste jag också säga. Ja men jag åt ju pompa. Vad fan är det den smakar? Vad är det farmor säger? Pommes frites. Vad är det mormor inte säger? Alltså. Alltså det bästa hon har sagt är hallapop. Det är det gulligaste hon har sagt. Tom sa hejdå. Ska vi ha en godisburk